Efter att du hade mördat flickan dumpade du hennes kropp i en skogsdunge. Varför gjorde du det? Trodde du att du skulle komma undan? Ja, försök inte slingra dig nu. Jag vet att du sitter inne med svaret. Det där håller inte i rätten. Du åker in på livstid. Ja, tänk efter nu ordentligt. Hur var det? Förhöret avbryts med Frans Eje Nyberg.